Och årets pris 2023 samt 100 000 kronor från C-more till vinnande klubbs ungdomsverksamhet. Det går till en spelare som har burit laget på sina axlar och som med mental styrka som få redan fått leda Sverige på den stora internationella scenen. En enhällig jury röstade fram vinnaren till guldgallret 2023, Carl Lindbom! Till att börja med då, det är ganska fina namn på den här listan. Jag har öppnat upp några, William Karlsson, Filip Forsberg. Vad tänker du om att vara näst på den där listan? Ja, det är jättekul såklart. Jag har det här laget att tacka. De har stått upp för mig i alla matcher och jag älskar det här laget. Juryn var överens, du fick alla röster från juryn. Vad säger du om det? Ja, tack så mycket såklart. Det är väldigt kul. Väldigt kul att få sån uppmärksamhet för den säsongen som vi tillsammans har haft. Så det känns bra såklart. Redo att dra igång det här? Jajamän. Då kör vi! Guldgallret vinner 2023, Carl Lindbom!